Hej igen och välkomna till ett avsnitt av Among the Sleep. Blöjan är på igen. Vet aldrig. Skulle jag kissa på mig så är allting rätt platt. Och jag vet inte om vi ska dra ut på det mer utan bara köra igång kanske. Så vi tar continue story. Press A button to continue. Det är min spelkamera igen. Direkt där. Ja. Okej. Okej. Ser jag ingenting. Okej, här är väldigt mycket ljud. Och jag ser inte ett jävla skit. Det är väldigt, väldigt mörkt. Syns det på? En jävla låda där som försöker komma ut ur det bordet. Eller vad fan är det som händer? Jag ska nu fri med det svarta jävla möget. Jag ska nu fria den bara. Nu klättra upp och lösgöra den grejen, vad det nu är nu för någonting. Okej, jag har kommit upp här. Alltså detta rummet rent allmänt. Fan vad det som händer. En jävla lång låda här var.
Det är där din mamma har sin dildo. Här var någonting. Hör ni fotstegen? För allting upp och ner. Här sitter en gunghäst i taket. Jag ska nu upp ner här. Gå längs kanten. Det är min speldosa. Jag får svart möta på det här viset. Valle. Ska jag gå bak och gömma mig eller ska jag fortsätta? Vi tar en låda med oss tillbaka. Och så går vi in till höger här. Kan det gå? Vi testar. Kan det gå på den? Kan det gå på den? Jag kommer inte gå på den här gången. Okej. Vi har spikat dörrar. Kan det gå in här?
Nu blev det alldeles för tyst. Alldeles för tyst. Gå längs vägen. Kan ingenting hoppa på dig bakifrån. Gå längs vägen. Håll i nallen. Det är jättemörkt på det hållet. Vi går inte dit. Här är en dörr i min höjd. Kan vi gå in här? Ja, det kunde vi. Betyder det att jag måste gömma mig här sen? Varför är det så tyst? Det är en tavla. Okej, lila dörr. Färgglad dörr. En bra dörr, okej? Glada färger, glada tankar. Glada färger, glada tankar. Hemskt dörr öppnas mot mig. Här var en dörr ut. Lite mörkt. Ja, på vinden. Någonstans. Nej. Här är en massa långa rockar som rör sig själva. Det är inte okej. Stövlar. Skriv. Svart gegga. Mörkt. Svart ute. Någonting rör sig. Ut av garderoben. Halle. Vem sa det? Har man teckning? Nej, ett kort. Trevligt. Malle. Boll. When holding an object, use the hand to throw it. Ska jag kasta någonting på den? Nej, men jag tar ju en höger musknapp. Vad händer? Ingenting. Fotbollen lekte vem står för mig. Det är uppe här. Tennisboll. Någonting hörde mig. Kan jag vara här inne? Nej!
Det är en halv vägg som är trasig och där kanske någonting på andra sidan väggen. Kan du vara några håriga grejer? Är den öppen nu? Nalle? Kom Nalle. Nalle? Okej, där är sådana minnesgrejer. Minnesgrejer är bra. Det brukar vara säkert. I närheten av dem. Okej, jag gissar på att någonstans i detta rummet är där ett äckel. Som vill äta upp mig. Och jag ska någonstans hitta den. Där kan jag vara. Flög den igenom. Ska jag nu vara på den här eller ska jag gå ut igen i det här rummet? Vi prövar gå och ställa. Se vad vi hamnar. Det här verkar inte göra så någonting. Skit också. Då ska vi alltså ut i det här rummet igen. Och förmodligen göra som jag misstänkte. Är det någonstans i det här rummet? Varför ska det vara så jävla mörkt? Varför? Jag ska klättra upp här. Och sen gå upp den då för mig. Kan du ta? Eller? Kom sen alla.
alltså detta jävla ljudet. Okej, en dörr. Dörr med glada färger. Glada färger, glada tankar. Glada färger, glada tankar. Köket. Där uppe. Där är du. Boll. Boll. En boll. En boll. Kom. Och så blev det nakna. Ta bollen. Den kommer inte långt. Jag har andra bollen. Jag måste nu komma närmare. Närmare. Gå längs vägen. Gå längs vägen. Körsbå. Tänk. Varför? Det var bara ett kylskåp. Varför ska det låta så mycket? Okej, vi stänger här igen. Öppna de översta. Här. Och köksön. Jättemörkt i den delen av rummet. Ja. Okej, någonting har vi. Ta skärmen. Upp en alle. Gå tillbaka. Längs vägen. Gå tillbaka längs vägen. Ja. Ho. Thank you.
Det här rummet stod på högkant innan. Har vi en säng? Spann då. Spann till. Okej. Okay. Upp lådan. Upp sängen. Fram med alla. Färglar dörr. Ja, titta. En teckning. Vad ska vi ha? Så, hemska dörren. Jag har väldigt många sådana här vita teckningar just nu. Vita grottmålningar. Det är någonting på andra sidan då. Okej, jag är samma rum fast ovanför. Nalle, kom. Kom Nalle. Det låter som att någonting kommer gåendes. Sakta. Åh, det är en sån blomma. Vad är det? Vad är det här igen? Vad är det här? Okej, knasigt. Nu ska vi gå under här. Här är fullt med flaskor. Nej. Okej, vi stoppar. Ta lite lugnt här. Tänk. Jag ska på det hållet. Jag välter flaskorna. Någonting kommer springandes. Jag kommer med detta tomma rummet. Som ligger uppställt. Jättesmidigt. Som ett gömställe. Han har en jättestor boll. Det är långt härifrån till flaskorna. Så vi prövar att bovla dit och sen springa in här och gömma sig. Det är logiskt, eller hur? Den rullar. Gå in här. Den rullar.
Stäng. Varför har ingenting vält? Okej, jag behöver mer. Mer hastighet på bollen. Kan ställas lite närmare. Oh, det har en spann med. Jag kan spann jag skulle använda. Nej, vi får bara det. Fast vi står närmare. Härifrån. 3, 2, 1, go! In. Vänd dig. Stäng. Oh, det är så nära att det mälter. Fan! Detta kan vara helt jävla fel också. Jag kan inte ens ska göra så här. Vi prövar spann. Vi prövar spann. Bra, härifrån. Det är ganska bra. Vi går här. 3, 2, 1, go! Spring, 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 spring. Den spannen kommer ju fan ingenstans. Nej, jag tror det är bollen. Jag tror det är bollen. Den välte nästan sist. 3, 2, 1, go! Varför välter den inte? Gömställe. Låt bli det. Ett sista försök med bollen. 3, 2, 1. Här får jag. Jag lyfter undan flaskorna. Låter dem mer? Varför låter dem mer? Fuck. Bjarki, du föreslog det här spelet till mig. Varför kan jag inte ut honom? Okej, någonting gick här förbi. Men
flaskor är kvar. Sista flaskan. Och nästan lådor i vägen. Lätt att flytta på. För inget väsen av sig. Lådor låter inte. Nu vet jag att det är en sån här regnrock. Det här med att se i lugn och ro. Och den säkert kan öppna igen. Alldeles fram. Rosa dörr, glada färger. Glada färger, glada färger. Vad är här inne? Vänta, känner jag igen! Har inte jag varit här? Sen var här en gång när jag gick över. Här ska jag nog inte hoppa ner, det känns som en dum idé. Okej, där är en flaska. Bål flyttar lite lugnt och färdsatt. En till stor, rosa dörr. Och här inne. Teckning. Flera i rockar. Men han teckning, allt som inte var säkert.
länge jag har en teckning så är allting säkert. Gårdensvägen. Hans stol. Det fanns ingenting här inne. Så länge jag undviker. Vad fan var det som lät? Jag får lät dem. Stäng dem. Kalle. Okej. Tänk. Det är säkert så länge det inte är onödiga och plötsliga ljud. Och så fort det blir plötsliga ljud så kommer den jävlen gående genom korridoren. Och sen blir det tyst och då är det säkert igen. Lugn och fäng. Tänk igenom detta. Lugnt och lugna. Jag vet inte vad jag ska göra. Slänga. Allting är säkert. Slänga. Ta mig fram försiktigt. Inte göra fram någon ljud. Och skulle det hända så kan jag bara gömma mig någonstans. Och då är allting lugnt igen. Utgången. Här har rosa dörr. Rosa dörr tycker jag. Och här inne en annan rosa dörr. Just det här alltså. Ja. Det är så som är små. Okej. Teckningar är säkra. Teckningar är glada ting.
Kan det inte vara den blå då som jag trodde var utgången? Okej, då fanns det två gånger. Det finns två gånger. Jag till den rosa. Jag kunde ta den blåa. Och nu är jag här. Och då ska jag igenom den här. Som låter väldigt mycket. Sätta en lampa i taket. Jättekonstigt. Här kan vi ska hoppa ner. Vad fan är jag nu? Okej. Jaha. Och sen. Var kan jag hoppa ner? Nu prövar jag här. Okej. Anna. Boom. Och sen kan jag öppna här. Elefant. What's this? You don't know what an elephant is? I'm the largest. Okej, nu måste jag upp till elefanten. Här, klättra. Igen. Jag är inne i gråzonen. Här är allting fritt. Detta är ett sånt minnesgrej. Här har inga problem någonsin. Allting är tipptopp och jätteglatt och lyckligt. We got the final memory. Let's hurry. Ska jag... Där, utgå. Utgå. Kom igen. Och sen då. Där, okej. Där utgår vi. Och sen då. Jag tycker inte om den här hjärtslagsgrejen. Okej. Lite många dörrar. Precis bredvid mig. Fuck! Nalle? Okej, vi öppnar den igen. Nalle? Oh!
Nelly! Knocked. Hur länge har vi spelat in? 49 minuter. Fick vi save point nyss? Nej. Vi har ett dag. Vi fortsätter nästa gång. Detta blir ett väldigt långt avsnitt. Vi måste stoppa där. Vi ses nästa vecka.